Hej och välkommen till en ny video! I dagens video så gör jag årsprojektet för 2023. Förra årets projekt helt enkelt och du som kikade in igår såg årets projekt. Men här så gjorde jag en mixmediatavla och det var faktiskt så att jag i början så visar jag inte så där jättebra vad det här jag använder. Men jag tänkte att jag kan lägga upp den här videon ändå och anledningen till det var för att här mådde jag inte så bra och det var en utmaning som skulle göras där man skulle liksom tänka på vad man ville att det nya året skulle symbolisera för en. Och jag mådde inte alls bra i kroppen men precis några timmar innan projektet skulle vara inlämnat då fick jag energi och ork så att jag bara gick upp i mitt skrapprum och körde igång. Men jag kan beskriva lite grann här vad det är jag har tagit fram. I botten så har jag ett sånt här stort roder eller kugghjul vad man nu vill kalla det. Jag tror att det är ett roder. Och det ska liksom vara min bas. Och sedan så har jag tagit fram lite olika chipboardfigurer i form av ett nät, vi har kugghjul, jag har också tagit fram penslar som jag har sparat och har tänkt ha till det kreativa. Och sedan så har jag några lerdekorationer som jag har gjort. Jag har också några chipboardfigurer i form av blad och blommor som får sticka fram lite grann överallt. Och jag använder också några metalldekorationer som jag kommer att lägga till nu. Det jag tänkte skulle symbolisera med den här tavlan, det var mitt skapande. Att jag ville vara kreativ 2023. Och det får penslarna stå för. Och sedan samma sak med dödskallen, det här steampunkaktiga. Den här stilen älskar jag. Eh, som ni ser när ni kollar på min Youtube-kanal så gillar jag både den här söta stilen, lamfan och lite stämpelmotiv och så. Men jag gillar också den här steampunk-stilen. den här lite rough. Eh, jag tycker det är jätte, jätteroligt att göra sådana projekt, just mixed media-projekt då. Och penslarna står ju då för kreativitet och jag vill bara tipsa om att har man penslar som verkligen har blivit sådär hårda så att det går knappt att använda dem, det spelar ingen roll hur mycket man tvättar upp dem, så då brukar jag faktiskt lägga undan dem och ha dem till mina projekt. Och liksom ha dem som, som dekorationer liksom. Det är ju verkligen återbruk på hög nivå. Så att jag använder liksom inte nya penslar här utan det är liksom gamla som verkligen har fått gjort sitt. Sedan så ser ni att jag har ett stämpelsätt från Hero Arts med söta små grodor som mediterar. Och det skulle förstå för att mitt mål var att jag ville meditera mer, jag ville läka mig frisk, jag ville verkligen titta inåt. Och det tycker jag verkligen att jag har gjort under 2023. Jag har mediterat varje dag, jag har skrivit upp sådana här meditationsord lite överallt så att min hjärna läser det varje dag, omedvetet liksom. Jag försöker på alla sätt och vis att må så bra som möjligt inom bords. Jag tror det är superviktigt att man tittar mer inåt och verkligen tar det lugnt och tänker liksom på det inre. Då mår man mycket, mycket bättre. Eh, här så ska jag fortsätta prata om projektet. Jag ville ju använda ett sånt här sätt av PACE här och det här kommer från Fina Först Först tänkte jag använda ett annat sätt som jag hade som hade lite mer ska man säga, turkosa toner. Men det hade tyvärr torkat, det spelade ingen roll hur jag återupplivade det, så därför så fick det bli det här och det är jag jättenöjd över. Den här blev superläcker. Som ni ser så lägger jag den mörka i botten lite överallt på mitt roder och som sagt, jag hade inte jobbat med det här tidigare utan jag bara jobbade på som jag tänkte att det skulle vara helt enkelt. Eh, sedan så använder jag en svamp och bara duttar. Ni ser att jag lägger den här ljusare gröna över den mörkgröna så att jag liksom jobbar in den lite grann. Ni ser här, den heter ju Military Set och det är ju inte så konstigt för den är verkligen så här militärgrön, alltså så läcker grön färg. Och sedan så tar jag lite mer på svampen eftersom och bara lägger på med den här ljusgröna. Sen så finns det också en gul sån här paste med i sättet och den får man ju vara lite mer försiktig med för går man på för mycket med den så blir projektet gult. Jag ville ju mer ha återeffekten effekten att det skulle se rostigt ut. Så där gjorde jag samma sak att jag gick på, på det gröna och verkligen jobbade in det gula i det gröna. Sen så när jag pratade om mediteringen så såg ni också att jag färglade ju alla eller färgade in alla mina dekorationer med Heavage i vitt. Sedan så ser ni nu att jag färglägger de här och det gör jag med liquid acrylics och jag använder två stycken färger av grönt här. Jag minns inte exakt vilka de är men de är superläckra ihop. Som sagt det är ett år sedan jag gjorde det här och jag spelar in det här idag, alltså själva voiceovern. Men som ni ser så lägger jag på lite ljusgrönt, lite mörkgrönt och sedan så sprayar jag med vatten och torkar och då blir det liksom en sån här effekt. Eh, och sedan så för att det skulle smälta ihop lite grann bättre med bakgrunden som jag har gjort så gick jag på med paste på de här dekorationerna också. Eh, jag bara duttade med svampen på lite olika ställen med både den mörka, den näst ljusaste och sen den här gula då. Så att det liksom får en liten rostig effekt. Jag lägger också den gula där jag tänker att det ska se ut som att det har rostat på kugul. Lite grann kanske runt de här håligheterna och lite grann på kanterna och sådär. Sedan nu så ska vi färglägga eller koncentrera oss på penslarna och jag älskar att använda Carmine liquid acrylic från Finnabear eh, som rostig, liksom om man vill ha den här rostiga effekten. Men här får man vara verkligen försiktig, för går man på för mycket med den så blir det verkligen rött. Jag vill ju bara lägga på det jag tänker att det har rostat längst ut på de här stråna och lite grann där stråna sitter fast i den här metalldelen på penseln och lite grann på skaftet. Och sedan så tar jag och sprayar lite grann med vatten så att jag får det att blända ut lite mer och sedan så torkar jag eftersom. Och då får man liksom som lite rostig feeling på de här penslarna. Och sen så började jag bara limma fast mina dekorationer. Och här så ser ni att det här projektet kommer ju gå i grönt. Det är väldigt ovanligt för mig att göra liksom gröna projekt men jag tyckte att jag lyckades rätt så bra med färgerna här. Det blev lite gröngult och det är roligt att göra lite, vad ska man säga, de färger och kulörer man kanske inte vanligtvis brukar använda. Jag tycker det är roligt att utmana sig själv med. Jag använder Heavy Body Gel för att limma fast det här som är lite mer tyngre som till exempel penslarna, metalldekorationerna och så, så att det verkligen sitter. Men till chipboardfigurerna som är väldigt lätta så brukar jag använda matt eller glossgel från Finna Det tycker jag fungerar bäst. Och sen så fortsätter jag bara att limma fast mot det här rodret. Det var faktiskt roligt också att ha någonting annat än canvastavla bakom, så att det hände någonting mer bakom, det var lite annorlunda, men det blev ändå en bas. Sen när jag hade limmat fast mina penslar så tog jag limma fast det här nätet ovanpå på penslarna. Och sedan så stack jag under lite av de här metalldekorationerna i form av blommor. Och de kommer också från Finna Och sedan så tycker jag det är fint och så när det sticker ut lite grann från projektet. Så därför så hade jag de här blommorna och bladerna som fick sticka ut lite grann på olika ställen. De dekorationerna som jag tänkte skulle vara liksom, längst fram, det är ju den här dödskallen och sedan så har jag också en lerdekoration från eh, en fina bergform med en, eh, en kvinna i profil med håret som svajar. Eh, virvlar liksom runt omkring. och de har jag förlagt med black gesso, alltså svart gesso som ni ser. Eh, och det är också fina gesso. Och sedan så går jag på med old silver i vax då. Eh, som ni ser och då får man en jättehärlig effekt på de här. Eh, det som blir härligt här det är ju att det blir ändå fortfarande mörkt i ögonen och näsan som ni ser på dödskallen. Det liksom blir ju en skuggning men sen så får man den här härliga effekten av metallicvaxet. Jag älskar verkligen att använda vax. Det gör så otroligt mycket. De här vaxerna som jag använder de kommer ju från Finnaberg de också. Eh, och som sagt det här var Old Silver. Sen så valde jag också att använda en gr ett grönt vax som jag la lite grann i skårorna på, på huvudet, eller skallen säger man väl. Och sedan så valde jag också lite guld. Jag tror att det här är, eh, ja, jag vet inte riktigt vad den heter, men det är en guld, eh, ett guldvax i alla fall. Och den lägger jag lite grann på tänderna så här och sen lite grann på, eh, på kanten av det skallen. så att den ska eh, smälta in lite mer med bakgrunden i det här gula. Och sen så valde jag ut den här texten, Find joy in the Ordinary, som jag tänkte skulle passa bra. Och sedan så stämplade jag den här söta grodan som mediterar och den valde jag att inte färglägga utan jag ville att den skulle sticka ut lite grann från projektet. Och skulle stå då för den här titta in, inåt liksom grejen som jag pratade om och mediteringen. Sen så la jag lite glitter i ögonen på skallen och lite grann på olika ställen på projektet. Och för att limma fast det så använde jag mig av mattgel från Finnaberg där också. Eh, sedan så använde jag också mig av Artstones som jag la på lite olika ställen, kommer att visa det alldeles strax. Och sen så färglade jag också lite grann, alltså jag la lite mer liquid Acrylics i svart på tänderna. Eh, och jag la också lite grann av Carmine, den här färgen som jag visade tidigare av liquid Acrylics på tänderna så att de blev lite mer skitiga. Eh, och nu kommer vi till Artstones som jag pratade om alldeles nyss och de lägger jag bara på lite olika ställen där jag tycker att det passar på den här tavlan. Och mitt och bästa tips för att sätta fast de här artstonen det är att eh, använda en pensel, doppa i sitt lim och sen doppa i burken med de här stenarna och sen så drar man det bara på plats där man vill ha det. Eh, och jag tycker att det är så roligt för att de flyttas ju lite grann så att de kommer liksom, det liksom blir, blir inte en hög någonstans utan de är lite mer utspridda, det tycker jag är fint. Och här har vi det färdiga projektet, hörrni. vad tycker ni om det här? Det här satte jag upp i mitt vardagsrum så att jag kan bli påmind om att allt det här. Då. Att jag vill fortsätta vara kreativ, att jag vill meditera och tänka mer inåt och verkligen lugn och ro. Och find joy in the ordinary, det tycker jag vi alla ska göra. Man vet aldrig hur det blir nu när världen ser ut som den gör så att man får ta varje dag och verkligen njuta av varje dag tycker jag. Men det här var mitt färdiga projekt och det var det jag hade att visa idag. Eh, är du ny här får du jättegärna stanna kvar och prenumerera på min kanal om du vill det. Annars så får jag bara säga tack så mycket för att du har tittat på videon och jag hoppas att vi ses i nästa video. Ta hand om dig så länge och lämna jättegärna en kommentar vad du tyckte om det här projektet, om du blev lite inspirerad att kanske prova något liknande själv. Ha det bra så länge! Hejdå!